kaninen gör. Dra inte en spaken! Så var det som gjorde det. Ouch! Okay. Jumi, vad är det som händer egentligen? Då var det du som drog spaken här. Ah! Kom och skjuta på varandra! Darling! Så det här spelet heter Do Not Pull The Lever, vilket betyder att man inte ska dra i spaken. Okej. Och jag brukar vara duktig Tomu, på sånt. Tomu, akta dig! Varför är du ute efter mig för Jumi? Vi borde hålla sams! Det är för att du är team Tomu och förstör hela tiden för team Jumi. Boom! Men jag förstör aldrig för dig, det är du som förstör för dig själv! Wow, vilken snygg träff jag fick in på dig! Hey, vänta, det var du och jag kvar Jumi. Wow, det var så bomber här också. Det är bara du och jag! Ja, jag vet! Okej, mina vänner. Åh, jag vet inte vem som vann eller förlorade där. Det är båda! Okej, men hörni, kan vi komma överens om att vi inte drar i den? Jumi. Vänta, vad är det där för något? Det var inte jag! Ja, men vi ska akta oss för bowlingkulorna. Det här är inte schysst, mina vänner. När man alltid bobblar, då är det bowlingkulor som lagar kullen. Och man ska försöka komma upp så högt som möjligt. Okay. Jumi har varit ofall. Jumi har varit så hårt ofall. Tomu! Jag är typ högst upp. Jag ska börja före. Jag är typ högst upp, Jumi. Jag börjar närma mig högst upp i alla fall. Och nej, jag är precis en meter bakom dig. En meter kvar. Ouch! Upp. Det är bara 20. Det är 20 sekunder kvar. What? Och sen har du varit ofad där. Skojar med mig. Det är svårare ju högre upp man kommer. Yay! Det är lite coolt faktiskt att vi är den bowlingkäglar. Hur sjukt är inte det? Okej. Nu ska vi se, kan vi dra den här igen då? Kom ihåg det. Man ska inte dra i spaken. Då får du äran att dra i den. Ja. Det är min tur. Wow! Okej, vad är det som händer nu? Okej. Någonting säger mig att vi borde vara kvar på toppen här, okej? Okay? Det var precis så jag tänkte. Vänta, vad svärd här! Oh my god! Du kuttar mig i tusen bitar! Som är här igen på teppan här! Om ni kommer någon närheten så får ni smaka på mitt silvaste svärd. Yes. Vänta, vart är de någonstans? Där borta har man rackat. Wow! Nej! Han uppar mig så hårt. Kom igen nu, dra inte spaken. Jag är trött på det här. Exakt, vi vill hitta på något annat när man håller på att dra i spaken de dagarna. Det är därför, mina vänner! Kan vi inte lägga pussel istället? Nöpp, jag ska dra i spaken nu. Så vad är det som händer nu? Men vadå Jumi, det här är jättekul ju! Okej, vänta, vi har blommor på. Vänta, ska... vi ska... Vet du vad mina vänner? Jumi, vi ska springa över till din gammel farmor. Okej? Vi ska springa över till din gammel farmor och ge henne de här blommorna. Jumi, vart så hårt ofad! Det är typ bara jag kvar här nu. Bara en liten dopp i poolen och så dör man. What? Hur kan det bli ofad? Nej, jag vart också ofad Jumi, det där var jättedumt. Tvi, titta på vem är det som står här, What? Vänta nu, varför står jag där? Vann jag förra gången? Du vann senast. What? Jag är med mina vänner. Det är så nice. Vad så ledsen Jumi. Din team kommer också. Och varför är du fortfarande längre än mig? Du borde göra det kortare än mig. Det vore mest verkligt så. Okej? Det är som en du är en kort fis Jumi, jag är en lång fis, okej? Nu glömde vi det här. Du har redan dragit spaken. Då drar vi spaken igen. Okej, får vi vänta. Okej. Vad är det här för konstigt ställe? Jag förstår. Nej! Nej. Jumi, varför låter du så rädd för? Okej. Okej. Hur kan du inte vara ofad? Okej, jag ska stänga in dig. Men kan du bara rikta tasken mot någon annan? Värsta fall. Jag ska stänga in dig. Oh my god! Mina vänner, ge kommentar och en tumme upp på den ni tror kommer vinna det här. Jumi och jag, vi är värsta MVP. Alltså, vi var så bra den här rundan. Helt galet ju! Ja, det var verkligen! Okej, Team Jumi och Team Tomu kanske borde samstas ibland och bara göra saker tillsammans. Woo! Aldrig i livet. Vadå aldrig i livet? Vad snackar du? Tänk fort Tomu, tänk fort! Men vadå, ska vi bara klättra här? Okej. Vem var det som var sist upp? Det är inte jag, det är en bakom oss faktiskt, okej? Sådär. Vilket random spel! Det var bara klättra. Okej. Ja, men jag antar att den som kom först upp vann. Vi får se här. Var det du, Jumi? Nej, det var den andra rackabajsaren. Okej, dra i den där igen nu. Nu vill jag veta vad som händer. Nu är det min tur att dra faktiskt. Okej. Basket! Vänta. Blir man ofad när man går på de här? Eller vad händer? Ja, det verkade som det. What? Jag trodde man skulle ta bollarna. Jumi, du var så hårt ofad. Ja, jag hoppade på dem. Nej, varför var du så ofad, Jumi? Du måste ha bättre koll. Precis som jag inte har.
Alltså, varför står du hela tiden på pallen? Jag vet inte, Jumi, men det är någon bugg. Tom är en bugg. Nej, nej. Det, buggen heter att Tom är bäst. Det är buggen. Nej, så är det inte alls det. Okej, ska vi hålla sams nästa runda? Ska vi samarbeta nu, Jumi? Okej. Okej, ska vi springa på färg? Okej, det verkar så. Vänta nu. Jag tar gul. Jumi, väljer du också gul bara för att jag väljer gul? Det är kört om vi valde fel färg. Vänta nu. Åh, brutalt! Alla valde fel färg! Nu drar vi spaken! Japp, japp! 1, 2, 3, då kör vi! Woo! Eller ja, vi var lite för tidiga. Jag menar, 1, 2, 3. Wow. Oh, vänta, de spelar fortfarande. What? Dog inte alla? Det verkar inte så. What? Kolla in, mina vänner. Vi kan köpa en jetpack. Men säg ingenting till Yumi nu, okej? Okay? Ska se, jag kunde köpa en jetpack. Vi ska gå in i inventory. Skoja med mig, jag måste testa den borta först innan hon ser. Funkar inte jetpacken? Den sitter bara på ryggen eller? Nej, det kan inte vara sant. Ja, vänta, den kanske funkar här nere. Kom, men nu drar vi i spaken. Okej, okay, jag är med. Wow, det kommer ett tåg. Men vänta nu. Jag kan inte använda min jetpack. Yumi, jag köpte en jetpack på typ 300 Robux. Och jag trodde man kunde använda den. Men man kan... Det där är fusk. Men vad är fusk? Det funkar ju inte. Det var ju sämsta köpet. Men det är fusk. Nej, men det var inte tungt. What, mina vänner? Är det seriöst? Åh, nej, okej. Det här ser ut som Squid Game. Åh, tänk. Har vi hamnat i Squid Game igen, mina vänner? Åh, nej! Vi måste försöka. Vänta, vad ska... Wow! Åh, jag fattade inte vad man skulle göra. Man skulle... Det gick ju så fort. Det gick jättefort. Åh, nej, nej, nej. Inte de här rackade bollarna. Okej, den här vet jag vad det gäller. Okej, de här har varit ofall på förra gången. Så nu har vi chans till revansch. Jajamän. Wow! Okej, okay, jag ska akta mig bakom dig. Vadå bakom mig? Skydda mig. Hade min jetpack funkat nu hade jag kunnat flyga rätt upp i luften. Det hade varit lite coolt faktiskt. Det hade varit riktigt ganska coolt. Skydda mig nu, Tommy. Skydda mig. Vänta, ni alla står i hörnet här. Vilka fegfisar. Kolla in den där killen i mitten. Han är sjukt cool. Åh, nej. Okej, vad är det som gäller nu? Ska vi försöka hitta ut genom en labyrint? Du ska försöka hitta rätt. Okej, okay. Följ inte efter mig, Jumi Pumi. Spring inte efter mig! Du... Vi har 40 minuter. Nej, 40 sekunder kvar på oss att försöka hitta ut. Åh, nej. Det känns som att jag får god väg att hitta ut. Det är ingen... Man har ingen aning om vad som är rätt. Åh! Skojar du med mig? Det trodde jag på. Jo, Jumi. Du ska få se. Nej. Vem som kom ut. Skojar du med mig? Nu börjar jag bli stressad. Wee! Nu ska vi välja rätt här igen. Nu tar jag... Nej, vet du vad? Det var gul förra gången som var fel. Jag tar gul igen. 100% gul. Snälla, säg att det är gul. Jumi står på grön. Grön. What? Gul. Det kan inte vara gul igen! Skojar du med mig? Okej, jag känner Jumi. Det där var snyggt jobbat. Men jag har i alla fall en jetpack på ryggen som inte fungerar. Det har inte du i alla fall, Jumi. Det här är så knasigt, mina vänner. I början vill vi inte rycka spaken, men nu vill vi rycka spaken hela tiden. Oh, nu kan vi få revansch! Chans till revansch! Då kör vi. Ej, man kan knuffa ner alltså, varandra. Alla puttar ner. Jag vet, alla knuffar ner varandra. De är helt galna. Nu hade det varit klockrent att kunna ha min jetpack. Helt seriöst. Boom. Och boom. Okej. Boom. Oh, jag tror vi kommer att klara det. Kom igen nu. Vi ska leverera blomman till Jumis farmor, och det gjorde vi! Nej, mormor Greta! Det var så hon hette, ja. Och mina vänner, tryck nu där borta om du vill se en annan sprudlande video på min kanal. Alltså, gör det nu! Jumi, säg åt dem! Gör det nu då! Exakt! Tryck där borta! Det är ju bara den videon! Gör det! Tryck här! Wow! Tack för att du kollade också! Hejdå!